Spring ner, jag försöker hålla honom borta. De flera mig. Fortsätt spring bara. Jag tar fighten, jag dör här. Bucket. Man tar upp ni som är här bak. Man tar upp. Så kommer main på mig igen, fejka horungar. Jag tog in i territ, dör. Bucket. Came out, please. Ja, där fick vi ju... Ta inte aggro. Oh my god. Ni skrämde bort skattemåsen.